Kontrollera att gasflaskan är öppen innan du använder spisen. Det finns en avstängningsventil för varje gasdriven enhet i husbilen. Hur man använder spisen. Ventilen ska vara inställd rakt upp och locket till gasolspisen måste vara öppet. Ställ in kontrollen på stor eller liten låga och tryck på knappen för piezotändning. Om ditt fordon inte har denna typ av tändanordning, använd en vanlig tändare. Vrid kontrollen till av för att stänga av den. Kylskåpet drivs med gas, batteri eller ström. Om omkopplaren är inställd på A för automatisk kommer enheten själv att välja energikälla. Du kan också välja energikälla manuellt. Du kan köra kylskåpet på fordonets 12-voltnät under färd. För att göra detta ska huvudströmbrytaren för fordonets strömförsörjning vara inställd på. Om du befinner dig på en campingplats med 230 volt strömförsörjning ska du använda den. Välj gasläge om du inte har tillgång till el. Om du använder gas, glöm inte att öppna motsvarande gaskran. Av säkerhetsskäl måste alla köksluckor vara låsta under färd. Kontrollera alltid att låsen är ordentligt låsta, inklusive kylskåpets lås. De andra köksluckorna och lådorna måste också vara låsta under färd.